ska jag berätta någonting väldigt speciellt, och det är Glossybox. Det är ju så roligt att en gång i månaden få ett paket hem med massa skönhetsprylar. Och det har jag fått, och jag är så nyfiken nu på vad det är, för jag har inte öppnat det. Så det här blir en riktig unboxing, som ni förstår. Så Glossybox fick jag i sin fin kartong. Och titta här, vad snyggt med snören och grejer också. Och sen så dessutom så är det ju lite information, förmodar jag här, om vad de har med i paketet här, vad det är för någonting i. Och nu ska vi se här, titta här, här är något spännande. Jag känner på mig att det är någonting med ögonskugga i detta, för att det känns så på förpackningen. Så jag hoppas ju att det är det nu, för det är ju roligt. Ja, det är det faktiskt, det ser det ut som när man tittar på det här, att det är. Oj, titta här, kolla vad fina färger. Så perfekt, och kolla nu när man har brunt på sig och har rosa ögonskugga till. Det är ju liksom så snyggt, och man kan även ta lite på läpparna. Jag ska visa här vad jag brukar göra när jag liksom fixar mig. Jag tar lite ögonskugga där på läpparna. Man kan även använda det alltså på läpparna och på ögonen förstås. Så det här måste jag ju testa. Vi ska se, den bruna där såg ju snygg ut nu till detta jag har på mig här. Det passar ju väldigt bra. Den använder jag nu där, som ni ser. Den fixar vi lite med. Gud vad snyggt alltså. Kolla vad fint. Och sen ska vi se, det är ju mer saker här. Så nu ska vi titta i lådan vad det är för någonting mer som passar här i hela den här lådan. Oj! Kolla vad grejer. Alltså, här är det en aloe vera soap sponge. Här är det också en jättefin face gommage som är till ansiktet, förstår jag. Och här är det ju en Symbios Ultra Rich som är till nattkräm är det ju. Och det är ju något som man verkligen ska tänka på i min ålder, ska jag säga. Och jag menar, tänk bara på hem sånt här. Och här är Serin, det här är den bästa. Det bästa serumet och bästa man kan använda till ansiktet när det gäller hur du ska fixa med dina rynkor eller fina linjer och sånt. Jag använder detta serumet och jag tycker det funkar superbra. Och nu får jag ett nytt här. Det här är ett serum som räcker länge, alltså, för det är ju mycket. Jag använder små ampuller som jag har köpt. Titta vad mycket som är så här förpackat i en sån här som man droppar, förmodar jag. Det måste ju vara, ja det är det, Sonja. Titta vad häftigt, jag ska prova det. Och händerna, hörni, glöm inte smörja händerna. Dekolletage ska ha. För du vet, det som de säger i Hollywood, det är ju att man ser en kvinnas ålder på hennes händer. Så nu får ni titta så noga på mina händer då. Men i varje fall, den här kan jag verkligen rekommendera. Så här måste jag ju säga, det här är ju verkligen värt sina 159 kronor i månaden. Alltså det är ju, det här är ju varor som absolut är för mycket, mycket mer. Så jag rekommenderar Glossybox. Så det här ska jag ju fortsätta med. Nu har jag ju fått detta som ett bud och är lite nyfiken på det. Men jag kommer prenumerera på detta. Det kan du räkna med. Det här var ju skitsnygga saker. Kolla vilka färger alltså. Så snyggt. Ja, det här kan jag rekommendera. Och glöm nu inte att använda serum. Dekolletage, händer, haka och under de fina linjerna. Jag är jättenöjd. Vi är på väg på överraskningskalas här. Vi ska till Blekinge som vanligt när det är kalas. Nej, vi är lite överallt när det är kalas faktiskt. Men bland annat i Blekinge är det ju, och det är ju faktiskt en stor dag. Vi ska överraska Jannes mamma som fyller 85. Och det är ju roligt. Så nu ska vi åka till Börjes och köpa räkmackor. Och sen ska vi ta och köpa en blomma också. Så ni får hänga med in på Börjes idag. Och vänta lite, vi har ju tagit dykcertifikat allihop, vi ska dyka i viken. Ja, och just det, helikopterpilot har de blivit också. Ja, ja, det, alltså, det händer så mycket här. Nu är jag på Börjes. Nu ska vi gå in här och kolla efter lite blomma och så till Ulla, Jannes mamma. Och så bra, nu ska vi se, de har satt upp sprit så man kan tänka att man får gratis sprit i affären. Men sprit när man går in, det tycker jag är väldigt bra. Kan vi ta. Alltså nu är det ju inte, ja, så,
Nu fick jag en liten krutt. Här börjar Stingsryd. Här fikat. Vi kan fika här. Mysigt. Det ser ut så här i andra år faktiskt. Vackra blommor har de också här. De lilla korvkiosken där som är världens godaste hamburgare och korvar. Det är ju så himla roliga affär alltså. Den är ju, man säger lite annorlunda. Nu ska de ha räkmackor. Och det ser ut som att de har också här. Så nu ska vi se här. Öppnar vi här och kollar lite. Där är två. Priset. Alltså, kolla priset. Ja. Det är bara Börje som har sån här. Det är äggvacka där uppe. Den här ska vi se. Det ser ut som det är någon... Det är med lax tror jag. Laxsmörgås. Det låter gott. Det kan man ju ta det med. Ska vi se här. Oj. Så, då har vi ju... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mackor. Det borde räcka ju. Och där har köttbullemackor med det priset. Ja, det var en pack, men där är två pack. Ja, alltså. Om man säger så här så är det ju det att Börjes levererar. Vi ska ta lite leverpastej till hundarna. Nu ska vi se här om vi kan hitta. Här är ostar och grejer. Ja, där borta ser det ut vara skäret. Ska vi gå till kärken och kolla här? Jag tror att det finns... Ah, har de leverpastej. Det är lite trångt här bara. Ursäkta mig, jag ska bara gå förbi, tack. Så ska vi se. Här har de leverpastej. Lite olika sorter. Vi tar de där. Två sådana kan man få, för de ska ha lite gott när vi äter liksom. Vi har alltid gjort så att våra hundar får något gott när vi äter. Och det man ska göra när man har hund, det är ju att man ska ge dem efter de har fått, eller vi har ätit. Nu är inte allt annat här. Det är sådana här ojämna skivor, jag vet inte om ni köpte någon gång. Det är ju jättebra om man ska göra mackor eller sådär, man kan liksom, eller man ska göra en gryta långt. Men nu ser jag att det är en massa korv. Och det kan faktiskt hundarna också få, men det ska de få hemma då. Ja, alla tycker ju inte att man ska ge skärk till hundar. Jag vet att det kan bli lite reaktioner på det, men det är så att ja, man säger, man vet ju inte riktigt vad det är i hundmaten man köper faktiskt. Det kan vara lite si och så med det, kan man ju tänka. Så jag tror faktiskt att man ska vara försiktig, alltså mer försiktig med hundmaten än att köpa människomat till dem. För hur den är så har våra hundar blivit väldigt gamla. Nu ska vi ha lite Red Bull. Vi ska se här vad vi hittar. Någon dörr som slår ihjäl hela tiden. Vänta lite. Procentaskar och sånt, om man slår in någonting. Det är jättefint. Vi ska titta här framme. Vi ser här om jag hittar någon fin blomma nu. Måste jag ha en fin blomma alltså. Har de mina grupper? Nej, inte de mina grupper. Åh, jag glömde köpa göra grattiskort. Ni förstår ju det att jag har en hel låda fullt med grattiskort som jag köpte på loppis en gång. Så de som behöver grattiskort, sådana små till blommor, så har jag mängder, så det är bara att höra av er. Så kan ni få det mot lite kostnad, jag har porten och så vidare. Ja, det här var inte lätt. Det här var en grupp alltså. Inga grupper har de gjort. Då måste jag sitta ute och göra en i bilen. Ja, så är det. Man får liksom hitta på då. Den här Lars Edén kostar 79. Om man skulle ta en sån. Eller den kanske som är lite annorlunda färg på. Den var ju fin. Den var jättefin. Den tar vi. Och sen ska vi ha... Kan man ju lägga in något lite... Åt det här hållet. Jag säger alltid kalonger till de här, men jag vet inte 17 vad de heter. Ja, titta här. Nu har jag jättemycket blommor ser ni ju. Och det beror på att de här blommorna skulle de slänga. Och då frågade jag, kan inte jag få köpa dem? Massor med gott på. Alltså, jag bara älskar det här. Det här är så roligt, vi stannar väl med vägen och kan handla. Det är så roligt. Ja, det här är så kul.
Kolla dem, vad fina. Här ska jag köpa hallon. Och så har de en liten prislista där. Så här kostar det på landet. När det, så lägger man pengar eller swishar. Och jag swishar då och ska köpa de här hallonen här. Aha! Äppelträd. Ändå ger det frukt. Och det här står hästarna och betade på när det var äpplen. Och så har vi ett äppelträd till. Det är som vi inte har klippt. Ja, det är lite sådär bohemisk trädgård på baksidan får man ju säga. Det stora trädet som är i mitten här, det är körsbärsträdet vi ska såga ner. För det är faktiskt från 1847 och det är inte så bra om det ramlar på huset, om det blir en storm eller något. Eftersom det är så extremväder nu för tiden. Så, nu får vi ta ner det. Jag är lite ledsen för det faktiskt. Det är lite tråkigt. Men, det är kanske någon som vill köpa... Bygga råträdsved med vitt. Kolla här vad stort det är. Nu kommer Janne med en stege här också. Det är bauda stort. Där är huset. Så nu ryker det. Nu ska vi se här. Nu blir det lite kapning av träd för att det hänger över huset. Och det kanske blir hela trädet, så vem vet. Vad gör ni? Vad gör ni? Har ni problem? Träd, lite mystiska saker. Nu får jag bara hoppas att allting går bra. Nej, usch och hemskt. Ja, men Arla faktiskt utbildar sån här skogshuggare så ska det gå bra. Vad säger du? Att jag aldrig retas. Nu ska Arla hoppa in i bilen. Standard. Jaha. Ska du följa med? Vad roligt. Ja. Nu ska vi ut. Ut på nya skogsäventyr. Så här går det till att allting ändras och justeras om när man har en son med i buren. Vi sitter ute i skogen. Ja, det har faktiskt varit vildsvin här. Vi känner på oss det. Det luktar. Och de har bökat där grisarna. Det är nästan lite läskigt att vara ute i skogen nu. Tänk om det kommer ett vildsvin. Ni vet vad de gör, va? De smyger upp bakom. Sen biter de tre krasar. Bakar jag en liten kaka. Jag använder smör, mandelmjöl, sojamjöl, bakpulver, sötningsmedel och havregryn. För nu är jag mina fingrar vägen ner som vanligt. Havregryn och matolja. Och så har jag blandat ihop det med en mixer. Hällt hallon här på. Och mandelspån eller mandelsplitter har jag köpt sånt här. Jättegott. Och det här är ju en GI-kaka då, så att den är helt utan, ja inte helt, det är lite kolhydrater i själva havregrynet. Men inte i resten. Så det ska vi testa nu. 100 grader ungefär, ja kan det ha varit 15 minuter kanske. Då blir det kaffe, molbergsblandning och sen tar jag grädden och de sista hallonen körde ner i grädden. Gott. Mandelspån, chiafrön. Pekannötter på, hallon, mandelmjöl, sojamjöl, havregryn, smör, bakpulver, vaniljpulver, vaniljextrakt heter det. Massmasket! Och äter lite gott och så har jag gjort en blomsterbukett av lite sådana blommor som är ute, har varit ute. Och det är ju förstås palettblad och Dr. Westerlund. De gillar jag, tycker jag är jättefina. Och smaskens var det här. Ja, jättegod mat. Här undrar jag utsikten lite från mitt köksfönster. Men, vad ser vi här? På spisen i grytan, där ligger Musse. Han tycker detta är jättemysigt och det här är min plats. Och du får inte sätta på plattan, Matte. Det är ingen risk, Musse, det gör jag inte. Det var världens bästa kattkoja. Jag har det så mysigt här på köksbänken, så det är inte klokt. Här kan jag ligga hela dagen, så du får inte laga mat. Du får inte vara här och stöka och sniska i köket. Och jag ska bo i den här kastrullen. Så i fortsättningen så får du ha den här kastrullen framme, Matte. På nätterna. Eller hur? Så är det Musse. Musse. Jag är inte hemma.
Stör mig inte.